mera potent bil eller mer hästkraft i alla fall är ju Porsche Turbo som Mikael har en förkärlek för. Jag minns fel att du ska titta lite på den. Nej, jag tyckte det var roligt att ta med den, för det är ju en bland världens 10 mest eftertraktade drömbilar. Och det, just det här, den här bilen är ett ovanligt fint exemplar, och därför jag tyckte det var roligt att uppmärksamma den. Den kom till Sverige 2013 från Italien, då har den gått 10 000 mil, och den är helt original vad gäller det utseendemässiga. Originallack, har aldrig varit krockad eller omlackad. Mätarställningen är verifierad, och sen är det en svensk ägare som har haft den och kört 2 600 mil här. Och han hade också lite kontakter på Öhlins, så de skulle ta fram en chassisats med fjäderben till Porsche 996 Turbo. Då lånar de denna bilen och prova på. Och det sitter på den också, så den har ändå bättre väghållning. Och sen är det handstyrt, eller hur funkar det sådana? Nej, jag har inte exakt koll på de här för Öhlins, men man kan ju ställa in det på olika sätt. Ofta får man ju ta av hjulen och justera där, men det kan ju vara också någonting inne i bilen. Det är en bra fråga. Det kan vi komplettera lite med. Så, och den har haft egentligen bara en ägare i Sverige. Han har haft den sedan 2013 när den kom in. Det var någon som, ett företag som importerade den, och sen är det samma ägare i Uppsala. Och man ser på alla detaljer att bilen har inte gått mer. Mm. Många av de här har haft många ägare. De är delvis omlackade, och det är spår av slitage, men det är det knappt på den här bilen. Det är inte sliten i stolen. Nej. Sen glömde jag nu titta, men jag har svagt minne av att detta är också sista årsmodellen med tvåhjulsdrift, eller så är det fyrhjulsdriven. Det får jag också komplettera med, för att det borde jag komma ihåg egentligen. Men lagom mil, icke omlackad och fin historik gör att det här är ett väldigt bra köp. Vi har värderat den till bruttopris runt 480, strax under 500, och det är också väldigt prisvärt. Jag har sett nu när jag tittar idag att de kostar mycket mer i Tyskland och längre söderut. Så att det är väl svenska kronan med det som påverkar det. Så att en svensk kund som vill ha en fin Porsche, då ska man passa på att vara med på den här auktionen. Fast det känns som ett tag tills våren kommer. Mm. Ja, jag läste också, vilket var intressant, att Porsche i Sverige hade verifierat de italienska servicestämplarna. Ja. Det var intressant att man gör så, liksom, att man kan kolla att är det här riktiga, är den här servicen genomförd som det är stämplat och så vidare. Och så går man god för det. Alla handlingar var med, och den är servad på auktoriserad Porsche-verkstad innan den kom till Sverige. Och sen är den servad på en Porsche-specialist här, och det finns med också. Och detta är väl den första modellen som är vattenkyld, va? Ja, precis. Så var det väl. 993 heter ju den som var luftkylda, och 996 kom ju 98-99, och när turbon kom, det var några år senare. Och sen så blev det ju så småningom 997 med facelift, men den här då, vattenkylda, man gjorde ju om hela bilen. Den påminner ju ganska mycket om de äldre utseendemässigt, men allt ändrades. Det blev en helt nykonstruerad bil. Och har ju hållit sig både vad gäller kvalitet och körglädje och prestanda. Så att det är ju fortfarande en ikon och en bil som kommer att gå upp i pris. Idag kostar ju en ny sån här över 2 miljoner. Så att det är väldigt prisvärt att ge en 500 000 för en så här fin bil. Lite coola fälgar. Snygg färg. Ferrari har ju rött och några har ju sina egna färger, men Porsche har liksom inte riktigt någon sån där Porsche-färg. Ja, Speedgelb gillar ju många. Det ska det vara, man ska vara riktigt tuff. Så Porsche. Men jag tror inte Porsche har någon sån där tävlingsfärg typ British Racing Green eller Ferrari Rosso eller Alfa Rosso. Det är många, det har ju varit vita och så med Martini och Sponsor Stripes och sånt på stället. Ja, superbil. Och kostade sådana, det var ny då. Det måste ha kostat uppåt 1 miljon då. Ja, absolut. Ja. Det gjorde den. Så att